Pat Marshall. Tuvik. Lin Petersson. 29 poäng förra säsongen för nummer 67 Luleå. Lin Petersson. Tolos. Ja, den där vägen kan du också ta. Och ett underbart defensivt arbete där också. Det är Meixner som gör det defensiva arbetet. Skottet från Emma Nordin som verkligen skjuter i den här matchen. Det är bra det. Bra för svensk hockey. En nyckelspelare inte bara för Luleå utan även för Damkronorna. Förbundskaptenen Ulf Lundberg på läktarplats. Vi hör honom efter den andra perioden i en längre intervju. Tolos. Och det där blir en utvisning. Jag tycker hon är isens gigant i den andra perioden. Nummer 40, Nora Tolos. Hon dominerar i stort sett i varenda byte. Jag vet inte om jag har sett henne så pass dominant i spelet 5-5. Ja, i powerplay då är det ju inte något som förvånar någon. Nytt numerärt överläge då. Och båda målen som har tillkommit för Luleå MSSK i den här matchen har gjort i powerplay. Vinner de också tekningar. Nieminen. Senaste minuten är riktigt bra utav bortalaget. Betydligt bättre jämfört med tidigare. Nieminen. Olofsson som alltså får speltid här i powerplay som ni kan se. Nieminen tillbaka till Olofsson. Platsbyten är Nieminen med det där skottet. Det är ju frisikt för Åker. Vinner tillbaka pucken starkt. Savolainen. Nieminen. Olofsson. Nieminen. Undrar om inte hon är på den där pucken Josefin Boväng. I så fall ett väldigt fint defensivt arbete. Ja, Petra Nieminens offensiva kvaliteter har vi sett prov på inte minst förra säsongen. Där en rad personer sa att hon var bästa spelare i SDHL. Andra sa det Stalder. Ja, det är ju typ på små. Väl själv. In då med Tolo som vinner teckningen. Hirikoski. Nu får Brynäs se upp. Här kan det mycket väl bli 3-2 mål. Nordin provar skott igen. Och det är för styrning än en gång Fällman. Det är ett bra spel som Luleå visar upp nu. Enkelt och bra. Ni ser ju hur Tolo står framför Åker. Och där Fällman också är med och styr och Nordin med skottet. Jag gillar det jag ser av Luleå för tillfället. Återigen vunnen teckning för Tolos. Hirikoski. Nordin. Hirikoski. Svårt spelat av henne där. Kava var spelbar på andra sidan. Tolos till just Kava. Understödet kommer där också från Fällman. Hirikoski med direktpassningen. Studsande puck för Nordin. Kontring kanske Brynäs. Ändå inte. Nej, de jobbar hårt där. Spel på liten yta. Det är Gram som får iväg pucken till slut. Erika Gram. Nordin. Halvminuten kvar av utvisningen. Hirikoski. Kava. Ja, de skjuter ändå vid några tillfällen där det verkligen är frisikt och ingen trafik. Kava nu då. Nu bättre läge för henne och ni ser ju själva vad som händer. Det är en riktig fullträff när Tolos slår till. Vilken fullträff av matchens bästa spelare hittills. Och tredje målet då i numerärt överläge. Ja, hon är grym, Nora Tolos. Ja, det är ett skolboksexempel på hur det ska gå till. Hirikoski. Och så då Nora Tolos som har bytt position med Kava. Och sätter den, ja, nästintill i krysset. En riktig raket. Projektil. Rackarökare. I alla fall 3-2 för Luleå. Ja, det hängde i luften. Mycket, mycket beröm då till Luleå för hur de har uppträtt här under de senaste 5-10 minuterna i matchen. Det är betydligt bättre då än Brynäs som annars spelmässigt har varit starkare än Luleå.